I den här uppgiften ska jag undersöka för vilka x-värden som den här funktionen är växande. Så jag kan antingen titta på den här tabellen eller så tittar jag på grafen här. Växande det är ju när funktionens värde ökar och det gör den ju här när x-värdet är mindre eller lika med noll. Så jag kan börja att skriva svar. X är mindre eller lika med noll. Det kan man ju se i den här tabellen här också. Det är att jag har ett plustecken här som är till vänster om den här då när det blir noll. Och så sen så fortsätter jag med att titta på grafen. Så ser jag här då att när X är två eller mer så sticker kurvan iväg också och då är den också växande. Så vi har ett till område. Det är ju då x ska vara större eller lika med 2. Och det är ju då samma sak att titta i tabellen och se här har jag plustecknet. Och det är ju då när x är 2 så är värde 0 och så sen ökar det så blir det positivt. Så större eller lika med 2. Och när värde är 0 får ingå i området när funktionen är växande.